Hur många olika tal kan stå istället för X och vilka är dessa tal? Bestäm utan hjälpmedel och när det är så här upphöjt till 3 här och så har vi parentes så vi har xen bara här Så är mitt stalltips att då finns det bara en lösning Har vi en udda exponent finns det en lösning Är det upphöjt till 2 eller 4 och sånt där Så har vi två reella lösningar Men det kan vara så att det inte finns någon lösning alls till exempel Så vi kan inte speciellt säga förrän vi har provat att lösa så vi får göra det och då angriper jag mig av den här högersidan först. För om jag skriver här lite grann vid sidan av 4 upphöjt till minus 3 halva. Det här är detsamma som minustecknet gör att vi får så här 4 upphöjt till 3 halva som vi kan skriva som en halv gånger 3 4 upphöjt till en halv det är kvadratroten i 4 som är 2 så vi får 2 3. Så 1 delat med 2 upphöjt 3. 2 3, det är 8. Så det här är en åttondel, det som står här. Så jag skriver då x plus 5 inom parentes upphöjt till 3 är lika med en åttondel. Sådär. Och sen då så tar jag och tar tredje roten ur på båda sidor. Och eftersom det är en udda exponent så finns det bara en lösning som är positiv. Så jag får då x plus 5 är lika med tredje roten ur 1 delat med tredje roten ur 8. För jag kan ta alltså då det här tredje roten ur som uppkommer då för ett rationellt tal och göra så att vi får täljare och nämnare var för sig. Så det här blir X plus 5 är lika med tredje roten ur 1 som är 1 delat med tredje roten ur 8 som är 2. Och sen så tar jag då minus 5 på båda sidor. Så får jag att X är lika med en halv minus 5. Och 5. Istället för 5 så kan jag ju skriva 10 stycken halva. Det är ju 5. Och gör jag det så får jag att x är lika med då 1 halv minus 10 halva. Det är minus 9 halva. Så svar. Det finns en lösning. Eller ett värde. som är minus 9 halva sådär. Och vi kan skriva att det är x lika med, för att vara tydligt. Så där. Så x är lika med minus 9 halva.